Hej, hej. Hej. Perfekt. Och sträck på dig. Vad roligt det här är. Hittar du vart du ska så blir det lättare. Jättebra. Hej. Vi håller på med ett reportage om killar och män och deras relationer till hästar. Ska man kunna få prata med dig kort? Va? Kan du få? Ja. Och vad har du för relation till hästar? Jo, men den är bra. Du, vad heter du förresten? Jag heter Bosse Gustafsson. Är det sant? Ja. Jag letar efter en Bosse Gustafsson här i Hofors. Jaha, men vad gör det då? För jag har en grej till dig. Jaha. Som har väldigt många hästar. Jaså? Ja. Kolla här ska vi se. En bil? Så här är det. Ja. Du har vunnit den här bilen på Bingolotto. Hej, herregud. Är det sant? Ja. Den där turgubben. Ja, han har vunnit igen. Vem är det du köper för? Är det någon förening? Ridklubben här. Är det ridklubben? Jajamän. Här har jag varit aktiv i slutet på 80-talet någon gång. Varit kassör i klubben i flera år. Och... Så ni har sålt Bingolotto sen Lokis dag här? Jajamän. Vi får gå in och titta på bilen. Häftigt. Titta, det är mina döttrar här. Känns det då? Nej, nästan som man inte tror att det är sant. Vad kommer de att säga i Hofors nu då, tror du? Kommer snacka om dig nu? Ja... Det är han som har sån jävla tur. Nu får jag väl höra det ännu mer. Ja, vi har varsin bil, morsan.